Hej och välkomna till julstöket här i Kinnarps Arena. Idag ska vi baka lite julgodis. Jag och Ted får lite hjälp av kökschefen Conny. Vi ska börja med lite Rocky Roads och saffrans panna cotta. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in jingle bell square. Ska du börja smälta? Vad är halva då liksom? Ska jag höfta liksom? Precis. Titta nu först. Okej, så typ där, ja. Det är typ hälften. Det är skitbra. Så, och då ska den... Smälter du den över där borta, eller? Då ska den hit, eller? Precis, ska vi smälta den i vattenbadet där. Teknik man har. Jävlar, där kom det upp ånga också. Nu börjar den bli varm. Precis. Ge den en liten stund till så kan vi ta upp av den sen så kan den gå klart. Lite skala gummi. Varannan till mig. Så! Vad är slickepotten? Det fick man göra när man var liten, eller hur? Det är inte för varmt för mig att ta en slick. Åh, jävlar! Har jag mycket choklad runt munnen nu, eller? Nej, jag tror det skulle vara varmt. Gör du panna cotta då, så tar jag frukten. Ja. Okej? Okay. Bra. Börja med grädden då, kom igen. Ja. Så... Är den här jag ska använda nu? Hur skulle jag skära upp de här nu? Jag tänkte om vi skulle... Visa en gång, så vet jag. Såg du det här? Det ska jag göra, liksom. Jag ska lyckas med det där. Jag dunkar bara i allting här. Absolut. Alltså, nu ska jag ha en teknik här, liksom. Tack. Oj, det var inte så dåligt. Det var inte dåligt alls. Såg du den tekniken, eller? Jag måste ju hålla närmare. Så. Så, nu har vi gjort våra saffrans panna cotta och Rocky Road. Inte klippiga bergen som Purre sa. Ja, lägg av. Det här får han ju om. Nu ska vi bara provsmaka. Fantastiskt. Mm. Jäklar vad gott. Oj, oj, oj. Okej, okay, det var allt för oss här från köket i Kinnarps Arena. Vill någon ha recepten på dessa saffrans, panna cotta och Rocky Road så finns det på hv71.se. Och för oss är det väl bara att säga god jul. Mm.